Han är utbildad byggjobbare och håller just nu på att bygga en ny skatelokal i Luleå. Han är en av Sveriges främsta rullbrädeåkare. Fotografen Pierre Wikberg har hängt med 22-årige Stefan Ylletall och dokumenterat denna kraftfulla skater från Norrland. Jag heter Stefan Ylletall och är 22 år gammal och kommer från Luleå som ligger fruktansvärt långt ifrån Malmö. Get killed down the road, all right? Out of my eyes. Mina sponsorer är ProStuff, Arsenal Skateboard, Virus Clothing och Children. Han kan göra bort det här på en stolpe. Jag har åkt skateboard i ungefär 10 år nu och känner mig inte en dag gammal. Fortsätter förhoppningsvis 10 år till. I helgen var det som sagt snowboard kickoff.